Jättegärna det i åtanke när ni ser den att det är faktiskt min första på den här videon och den kan vara lite seg i mitten, men det är bara att skippa lite partier om ni tycker det är tråkigt. Huvudsaken är att ni ser mina kills, att ni kanske ser min kompis Kalles kills, men han har inte så många som jag, men nej, vi har inte så många kills någon av oss, men det är i alla fall en episk seger i slutändan, så häng med till slutet. Tycker att börja på subscribe om ni gillar det ni ser. Tryck på like om ni gillar det ni ser. Och kommentera jättegärna vad jag kan göra annorlunda i fortsättningen. Och så hoppas att ni gillar videon. Så hoppar vi rätt in i gameplayet nu. Let's go! Fatal feels. Eller vill du ta pleasant? Eller anarchy? Ja, jag tar anarchy. Jag hoppar nu. Det var ett snabbt beslut. Ja, det var det. Det kändes rätt för dig. Ja. Vad var jag, Anaki? Ska vi ta de här ladorna? Försöka ta dem. Ja. Tar du den låga så tar jag den röda. Eller vilka lador? Jag tror fan inte att någon är med oss. Jag går på huset. Ja, okej. Jag landar på ladan. Jag ser ingen med oss, nämligen. Jävla fan. Så var det ingen kista där bara för det. Nej, jag hade ingen kista där eller. Kista? Ja, en assault. Ammo box. Tar mig in i den långa ladan. Ser en kista. Har en till kista. Epic. Någon jävel ringer sär. Han får vänta. Det går inte. Det går inte just nu. Det måste han förstå så här. Har du någon assault? Nej. Har du några skölda? Nej. Okej. Tur att jag har Fylleborg som har alltihop till dig. Ja, jävla nice. Men jag har ju inte lootat färdigt riktigt än. Nej, men det blir ändå tur att du har Fylleborg. Säg nu att det är tur att du har Fylleborg. Ja, jag har tur att jag har Fylleborg. Han är min gode vän. Ja. Best. Har du någon tactical? Nej. Finns här. Hej. Du kommer till och med för 100 hundar, kolla om mig. Alltså. Så generös ska jag vara. Jag har 50 nu. Ja, då får du definitivt 100 hundar. Generöst. Och här har vi... Det här skjulet i mitten. Nej, jag tar granen nu. Det är 3 kista. Jag har en kista här med. Ooh! Här ligger en azul till. Vid granen. Har du några bandage? 10. Ja. Och ett medkit här. Och ett medkit, snyggt. 100 hundra har jag nu. Har du 100 hundra nu? Vad fan, hur ser jag lösa min situation? Jag har ju för fan en stor kyl. Folk är på väg in västerifrån. Ja, bra snack. Du är längst ut i väst, ja. Yes. Åh jävlar vad de pushar med alltså. En är lockad. En annan bygger in sig. Jag pushar. Jag kommer upp bakom honom. Håll honom uppehållen.
Tar han från sidan. Så ja, han är där. Nice. Här ligger en grön assault. Nice. Har du några shields? Nej. Jag har två små till då. Jättegott. Ja, jag har 100 i HP. Snyggt. Vill du ha en grön assult eller? Ja tack, om inte du behöver. Ja, det ligger den. Och så ska jag doppa dem. Så. Tar jag pistolen. Så nice. Den där snöbollen han fick i ansiktet mådde han inte så bra. Nej, det brukar man inte göra. Har du mycket assultammo eller? 106. Jag har 42. Men det, ja, okay. Det kan vi lösa. Yes, drop. 42, då behöver du 30 så lika mycket. Tack. Har du 72 nu? Nej, jag har 76. Jaha. Jag skulle lämna... Jag skulle lämna 32, så hade vi haft 74 va? Ja, det var snyggt. Har du tagit silosarna va? Ja. Ja, en kista där uppe bara, så måste vi kubba lite. Jajamän. Små kyl, så har du plats för det? Egentligen inte alltså. Nej, då låter jag i alla fall ligga. Fast det är ju gött att ha alltså. Ja, jag tar den. Nu ska jag droppa en epic picka för det tror jag. Nej, jag droppar en... Alltså jag är ju sjukt nöjd med min loadout. Jag droppar en tactic. Behöver du rockets eller? Ja, jag har 9. Jag har 6 till dig. Ja, det tar vi här borta. I ringen. Har du varit tärn? Nej. Här har vi en kista till. Du behöver inte en grön assult. Nej. Jag har två. En kista till. Jag har två medkit. Okej, vad ska jag göra nu då? Ja, jag droppade fan bandagen för kyl. En små kyl, eller? Ja. Ja, men jag kan bära dem, för jag har den också. Ska du ta bandagen? Jajamän. De ligger ute på åkern. Ja, ser dem. Perfekt. Vad tar vi oss till nu? Ja, vi ser ju, vi ser ju alldeles strax vad vi behöver ta oss. Nu ser vi vad vi behöver ta oss. Vi behöver ta oss till Dusty. Vart folk i Tomato. Ja, det. Hur mycket supplies har du? 155, 60. Ja, jag hade nästan samma. 150, 72. Huh. Jävlar vad de har byggt här i Tomato. Något fight. Ja, hela undervåningen är utblåst. Ja. Någon som har kört in en snöboll. Då kan vi anta att de har tagit där under. Mm, i och för sig har de byggt sig upp så de kanske inte har gjort det. Kolla. Ah. Åh, nu låter det. Eller? Jag slog. Ah, okay. Om det var det. Du hörde. Ja. Tyckte fan. Här är den här hemliga väggen nu. Det var ingen kista där då. Nej, ja, jag hörde ingen. Nej, det var öppet. Mm. Man har bara tagit... Åh, oh, är det en människa?
Nej, en svamp. Jag är en svamp. Kolla tröken. På väg. Nej, det är tomt. Jag var inte ens uppe. Jag har inte ens öppen för visitors. Nej, hädde. Så försvinner flaket. Vad gör vi? Vad gör vi? Nu kör vi. Ska vi... ska vi dra mot Salty eller? Hålla högervalvet på ringen. Ner mot Dusty brukar alltid hända grejer. Ja, för ringen börjar inte röra sig än på ett tag. Nej. Folk har ju varit på Dusty i alla fall. Mm. Vi hade en sniper från 195 tror jag. Eller om det var någon som smällde en supply drop. Sjukt svårt att höra ibland. Jag hörde ingenting. Oh, folk bygger 165. 195, sorry. Där borta. Och 240. Där borta, jag är så långt bort. Någon sniper någon varann. Kan jag tänka mig. 210 håller han på. Ja, visst vet du. En dog där nu. Två dog nog där nu. Och så bygger de 240. Jag skjuter lite här på en snubbe. Aha. Men med silenced, så jag tror inte de vet att vad som för sig går riktigt. Om du träffar han så ser de ju åt vilket håll du är. Ja, jag träffar han med HS. Han har ingen sköld och typ 60 liv. Vilken snubb var det? Han var blond. Jag träffade en med sköld. I metall... grejen. Han som har byggt i metall, då? Ja. Så jag matar dem med snöbollar. Men vänta, det kommer folk bakom dem nu. Som pushar dem. Ja, det är tydligt. Jag skjuter fan om någon pikar alltså. Ja, det är bara så vi inte röjer oss i onöd. Jag har ju röjt mig i alla fall. Är du med, Fille, eller? Jag kommer från höger flanka. Pusha lite. Ja, för jag har ju pushat dem så det smäller. Jag håller ögonen på han till vänster. Sen är det en kille som bygger in sig där till höger, om du fattar. Ja, jag är ganska nära han till höger, så jag tänker att jag ska... Skjuta. Ja, men jag ser han inte. Engaged. Oh, de är båda på det. Och jävlar, kommer folk bakom mig med. Nej, jag knockar. Han har bazooka. Han kommer ta ihjäl mig nu. Han har bazooka, tänk på det. Snyggt! Nej, fan, det är bara fyra kvar. Bygg in jävligt fort. Åh,
Har du något att hila dig med? Ja. Hila dig fort, sen så kutar vi in i ringen. Kom igen då. Ringen kommer. Ja, en och en halv. Det är bara två andra kvar nu. Tror du de är ett lag eller? Ja, det känns så. Har du mycket assultskott har du? 42. Fan, vi skulle loota ett man. Tror du de är kvar där inne? Inne i? Metallskjulet. Jag vet inte. Jag pushar för en supply drop här nu. Om de är metallskjulet så kan de inte vara kvar där i alla fall. Nej. Men vi drar in här i factoryn. Ja, vi bygger oss där. Hur mycket skott har du? 38. Okej, jag har 42. Jag ser ju ingen i det. Ja, jag ser vart de är. Vad är de? Pika runt det hörnet här, får vi se. Ja, fan. Där är gubbarna, vet du. Det är där de gömmer sig. Vad blir vår plan då? Vi måste ju typ engage dem. Det beror på helt vart ringen kommer också. Eller hur? Ja, precis. Har du något, har du material för att bygga eller? Jag tycker ändå jag har hyfsat med material alltså. Ah, inte jättemycket, 133. Vad fan det är ju, alltså loot dem som vi dödade då. Var det i ringen? Var det i stormen? Ja, det var det, tyvärr. Ja, ah, okej. Okay. Vad var det där supply droppet? Öst. Öst. Men det är ju mitt i deras synfält ju. Ja. Nej, det är att bara hoppas på ringguden. Ja, men det gynnar ju alltid de som är på ett berg. Ja, men jag hoppas den kommer utanför dem. För där kan vi inte pusha. Har du någon rocket launch eller något? Nej, jag har 6 granater. Jag har i och för sig 10 snöbollar. Där nu pikar de. Men jag menar, jag har ju 38 skott. Vad fan så gör jag? Jag har ju fan ingenting att säga till dem på långt avstånd. Nej. Nu hoppar han ut tror jag för att ta supply droppet skulle jag tro. Nej, han är uppe och pikar nu igen. Fan snälla, säg att ringen inte är där runt nu då. Jo, precis på deras jävla knöl. Vad fan ska vi göra då, då? Du har ingen launchpad eller? Nej. Så vi börjar skjuta sönder den eller vad fan ska vi göra? Jag är lite sugen på att ta supply droppet. För att kunna få... Jag springer fram och gör det tror jag. För att kunna få någonting. Jag skjuter sönder det alltså. Jag tror inte de märker någonting. Har du läge på dem sen eller är det Vasan är? Ja, det har han. Han kommer ju märka när jag tar supply droppet dock. Nu
Nu hasar det, nu hasar det. Han var ensam där inne. Det är bara en kvar för fan. Pussa han då. Då pussar vi han. Har du någon aning om att han tog vägen? Nej, men jag tror inte han lämnade upp alltså. Nej, för det byggde upp till honom. Jag är uppe nu. Nästan. Han är här nere, han är här nere. Soja! Nej, jävlar! Satan! Fan vad godis! Fan vad gott, vilken jävla plan! Jag stod där med min jävla silence-pistol och sköt sönder hela nedervåningen så alltid rasade. Och sen fick jag in ett par smällar när han var där uppe. Då kände han sig liten. Och så här, så kommer Kalle och engagea, så kommer jag och finisha. Fy fan vad godis, vilken jävla spel är det? Hur många kills fick du? 2 bara. Ja, men nu har vi 5 kills, det är fullt godkänt. Fan vad gött. Ja, fan vad gött. Så ja. Fan vad gott. Så man gör, fy fan vad gott. Ja, fan vad gott det. Tack för en härlig, ja, det var härligt. Härlig kamp. Men vi var missnöjda nästan hela rundan på att vi inte hade loot och så vidare, tror jag. Ja, men då var vi. Det sitter inte alltid i looten som ärliga jag brukar säga. Nej, precis. Jäkla var typ inga skott kvar heller ju. Men jag lootade ju han som hade dött precis när du engagerade ju. Så jag fick ju upp en SMG och en assault med lite skott i, så jag hade ju lite i alla fall. Jag hade typ 30 skott. Jag tänkte hela tiden, jag kan dö, Fille har det här om jag dör. Ja, men jag höll ju på att faila, vet. Jag stod där uppe och sköt mot honom. Ja. Och så bara, vad hände? Så bara fattade jag att jag stod och sköt på min trappa. Så hade jag skjutit typ 3 skott till, hade jag trillat ner dött säng för att jag sköt sönder där jag stod på. Det hade varit jättegott. Ja, oh, fan vad gott. Men du! Ja? No. GG! Tack för en god match, nu vi hörs. GG mannen. Ha det gött.